Hej allihopa, Magnus Hassell heter jag. Jag jobbar som utvecklingschef på Arkena. Arkena, många av er känner säkert till ett bolag som heter Qbrick som har funnits på den nordiska marknaden ett tag. Arkena håller på med i princip att bygga tekniska system för videohantering och videodistribution. Videohantering och videodistribution, allt vad det gäller enkodering, file transfer, CDN-verksamhet och så vidare. Och även device-anpassning och sånt där. Först så tänkte jag bara säga att min bakgrund, jag har jobbat med streamingteknik sedan 97 på alla möjliga ställen. Telia var jag på ett tag. Jag var på tre. Sen fortsatte jag på ett annat Hutchison som bolag och nu senast då på Qbrick och Arkena. Så jag har haft förmånen att följa den här utvecklingen och jag kan säga att det som är så trevligt just nu det är att de här use cases som vi pratade om redan då 97, alltså riktiga video on demand tjänster som fungerar mot konsument, de händer ju nu. Så att det är en fantastisk positiv utveckling. Nu har vi business case som funkar mot slutkund och vi har tekniken funkar både på distributionssidan. Jätten kanske inte håller med mig riktigt till 100%. Men i alla fall, vi har ett teknikembryo som i alla fall fungerar nog bra för väldigt många kunder. Om man tittar på tjänster som Netflix och HBO Nordic och så vidare. En annan intressant utveckling som jag ser just nu det är att om man jämför när vi träffade kunder för några år sedan, 5 år sedan kanske, när vi försökte sälja våra olika typer av videosystem och för att sälja in så att säga videokonceptet överhuvudtaget, så var det så att vi fick liksom motivera användandet mot kunden. Det var många företag, alltså inte framförallt inom media utan i vilka branscher som helst, banker, construction, överallt så var det så att säga mer som en leksak det här med video. Och det måste man ju säga att det är ju mer och mer etablerat. När vi går på ett kundmöte idag så handlar det mer om att våra kunder dikterar exakt vad de vill ha ner på detalj. Vi vill att det här ska funka och på det här viset och så vidare. Så anpassar vi oss väldigt mycket. Så den här gamla visionen om att alla bolag är mediebolag, det håller också på att hända. Det är fler och fler företag som inser storheten i videokommunikation och kanske tittar också på sin core-affär och försöker hitta liksom erbjudanden runt video, runt sin core-affär. Exempelvis banker som filmar business analysts och så vidare och lägger ut det och tar betalt för och så vidare. Och en trend som händer nu det är att man också försöker skapa premium content på det här sättet. Det är inte bara så att man har det som en grej att man kan se lite video på sajten, utan man försöker faktiskt skapa någonting så att de här företagen kan tjäna pengar genom sin core-affär men som, med video som bärare. Och just det, challenges frågar om. Förutom de distributionsdelarna som vi kommer säkert prata väldigt mycket om, så skulle jag vilja, alltså om vi har den här visionen om att Sverige ska bli någon form av marknaden är ganska behändig, många användare har tillgång till tekniken, vi har bra infrastruktur och så vidare, en perfekt så att säga försöksmarknad för många stora varumärken, då skulle jag säga att en av de stora utmaningarna som vi ser är också att få upp förståelsen för den här lilla marknaden och den här lilla marknadens behov hos de stora amerikanska drakarna som gör Google, Apple och så vidare, som förändrar saker som passar oftast den amerikanska marknaden väldigt bra, men som kanske inte har helt fokus på oss. Så att jag tror en utmaning är att få upp lite ögonen också i USA för vad vi håller på med. Tack för det.